Fan. Förlåt för bakgrund, jag vet att den är jävligt ful, men jag måste spela in henne. Och Erik sitter där och tittar när jag spelar in, så det är lite pinsamt. Men idag så ska jag visa mina fidget spinners 2017. 5 stycken, inte så många, men... Ja. Jag tänkte helt förklara när jag köpte dem, om de är värda att köpa, vart jag köpte dem och vart ni, om ni funderar på att köpa en fidget spinner, om vart ni ska köpa. Okej, men jag börjar med min första fidget spinner som jag köpte från Partykungen. Den är inte så bra som ni ser. Den håller på, den, när jag vrider den så här så blir den jättedålig. Köpte den för över 100 kronor. Köp inte från Partykungen. I alla fall inte såna här. Så den ska ni inte köpa. Men däremot den här som jag köpte för 27 kronor. Eller någonting sånt där. Från Wish. Det var värt det. Det var litet. Det var inte så högt pris. Den funkar väldigt bra. Den är lätt. Man kan lätt tricks med den. Så köp den. Jag vet att jag är cringe. Och Erik sitter och garvar där. Men ja. Ja. Köp den. Och det här var det tredje jag köpte från Wish. Köp inte de här. Eller ja, jag kanske bad uttur. Jag köpte den för 48 kronor. Kullagret fungerar inte. Och den är tung och äcklig att hålla på med. Den, köp inte den här alltså. Köp inte den. Nej. Gå, sluta tig. Och sen, det här köpte jag från Wish för 9 kronor. Jag köpte den. Den är faktiskt hyfsat bra. Den är snygg. Det var värt helt enkelt. Jag fick den i en metallbox också. Så, köp den. Den här köpte jag från en marknad för 200 kronor. Den är väldigt tung, man kan skruva lös de här. Den spinnar över 3 minuter. Den är väldigt skön att hålla på med. Om ni någon gång ser en sån här, köp den. För de är awesome. Awesome, awesome, awesome. Eller hur, Erik?